Tjena Zlatan, bra match. Vad använder du för aktiemäklare? Ja, jag använder mycket Personia AB. Det bästa företaget på hela jorden. Jag har använt Personia AB hela livet och det har lett, du ser vad det har lett mig. Jag blev ett jävla lejon. Varför är Personia AB så bra? Personia AB ger mig en bra möjlighet att börja investera i dina aktier och det tar bara 30% av vinsten. Jag rekommenderar starkt. Vad tycker du om gammelsvenskan? Ett skämt. Personia AB Clear. Jag tycker gammelsvenskan är bra. Din noob. Jag är gud. Personia AB är bästa företaget.